Det här var en datorsimulering av vad som kommer att hända om föremålet krockar med jorden. Det skulle innebära slutet. Ni ser själva. Vår planet skulle krossas i miljoner bitar. Det finns bara en sak att göra i det här läget, och det är att säga hej då till sina vänner. Jag säger hej då! Hej då! Åh nej, inte det! Nyp mig, jag tror att jag drömmer. Jag kan inte bara stå och titta på. Åh nej, det här får inte ske. Jag måste göra någonting. Jag vill ju leva. Åh, det är du. Vilken trevlig dag. Han har ingen aning om vad som händer. Om jag ändå kunde vara lika lugn.